Och i B så har jag AB. Och så sen har jag huvudbrocksträck då, det längsta brocksträcket. Och sedan då 4 genom B här. Och då kan jag ju räkna division av bråk. Men först gör jag om det här AB till ett bråktal då. Huvudbrocksträcket. AB, det är samma som AB genom 1 där. Och så sen har jag 4 genom B så där. Och det här då AB genom 1 delat med det där kan jag skriva som täljarens bråk då AB genom 1 multiplicerat med nämnarens bråk där jag har inverterat täljare och nämnare. Jag har bytt plats på täljare och nämnaren. Alltså B genom 4. Och här då blir det A gånger B gånger B. Så täljaren här blir då AB i kvadrat. Och nämnaren blir 1 multiplicerat med 4, alltså 4. Så där har jag förenklingen av det andra bråket då.